Den bästa Irish Coffee jag druckit, det var nog Borås 73 på en vägkrog där utanför. Kan det vara i Rattugglan eller sånt där. Jag skulle bara stanna kort och bara ta i mig äta något lätt så. Och så beställde jag in en Irish. Och den var, alltså, det var hemvispad grädde. Alltså. Det var från en gård som låg precis bredvid vägen där. Alltså, jag såg i de fönstren som gick ut och mjölka kossorna för hand. Va? Riktigt fin whisky, single malt, Craigenmore. 105 år gammal, vet du. Farin, så, uppe på grädden, va. Och då sänkte de ner en klubba med spunnet socker, så. Ner i själva, som smälter loss där nere i den här.